Hej välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om Quagga Strikes Back. Eller Oh Shucks, Here Comes Untag som den också heter. På svenska heter den Quagga Savannens Fasa, eller kort och gott endast Quagga. Det här är en sydafrikansk komedi från 1990. Detta var en av mina favoritfilmer från när jag var liten. Jag hörde den så ofta att jag faktiskt lika gärna kunde köpt den. När jag nu såg om den så mindes jag bara ett par scener, men dessa scener var det roligaste jag som liten glött någonsin hade sett. Så låt oss nu ta oss an denna nostalgitripp till film. Filmen utspelas i det fiktiva afrikanska landet Zimbabwe och handlar om Quagga, en 39-årig man som spelas av den sydafrikanska komikern Leon Schuster. Han ser ut att vara 50 plus, men var faktiskt oväntat nog 39 år gammal när den här filmen gjordes. What on earth are you doing? Quagga äger en gårdsbutik i den afrikanska bushen och lurar turister att han slåss mot ett lejon och dödar det. Något han tjänar storkovan på. Don't shoot! You'll kill the men! Terhati mong gebra. Samtidigt anländer ett gäng FN-soldater till landet för att överse den fredliga maktövergången efter ett inbördeskrig. Our primary function, gentlemen, as the military component of UNTAG, is the monitoring of all hostile forces in the African country of Zimbabwe. Included in our duties is the rapid demobilization of all civilian forces, commandos, and ethnic forces, along with the dismantling of their entire command structure. Now, we're headed for a country that's been hard hit by a brutal ongoing war. And what we got to remember is what we're dealing with here is a primitive people living in a desolate, unforgiving, uncivilized world. Detta låter ganska simpelt, men jag var tvungen att kolla upp det här på Wikipedia. Mer om detta senare. Resten av filmen kan sammanfattas med att Quagga och soldaterna har lite konfrontationer av olika slag och saker och ting blir inte bättre när FN-generalen McKay hittar en ovärderlig diamant. Interesting. Is that thing for real? Det här är en komedi, så den självklara frågan är såklart ifall filmen är rolig. Och i vissa fall kan jag tycka det, medan i många andra fall så faller det lite pladask. Något som både är en styrka och en svaghet är att filmen har ett väldigt högt tempo. Så om ett skämt inte funkar så ligger inte filmen kvar daltar och inte. Istället är vi direkt på väg till nästa scen och setpiece. Don't fire that gun! It's very nice. Come get into this. Come on. Into go in. No problem. Don't worry for okay. So everything she's beautiful. Don't worry for nothing. She's beautiful, beautiful, beautiful. Okay, that's enough, idiot. Step aside. It's time for some major surgery. Oh, no, please, Major. I don't think so. She's a good idea. We kill the bird. Especially if she's a woman. Yeah, and how the hell do you know that's a woman? Well, I can see the way she's look at me. Motdelen av det är ju att vissa skämt inte får rum att andas, utan även där går vi direkt vidare. Och vi som tittar hinner knappt tänka och ta in vad som precis har hänt. Den här filmen är otroligt svår att få tag på, i något format, så lyckan jag kände när jag hittade den på YouTube går inte att förklara. Dessvärre så kom den fångsten med ett större problem. Filmen är nämligen gjord på flera språk. En liten del av filmens dialog är på engelska, oftast innefattande FN-soldaterna. Mycket av övriga dialogen är på afrikans, ett språk som jag inte behärskar. Dag, Ubud. Dag. Hoe leek het? Niet zo goed som i Joni. Maar ik slaap daarom in nacht. Eftersom filmen inte var undertextad på något språk så missar jag många detaljer som sägs. Även vissa skämt faller på det här svärdet. Detta leder oss in på en väldigt intressant diskussion om åsikter, kvalitet och distribution. Gör detta filmen sämre? Absolut inte. Det är inte filmens fel att distributörerna inte har präntat in undertext. Däremot gör det att min uppfattning och uppskattning av filmen blir sämre. Kort sagt så hänger jag inte med i vad som händer i filmen på flera ställen. Det är synd, inte bara för att vissa av skämten faller bort,
utan även att delar av den andra simpla storyn försvinner. But Major, this one, she's the hijacking of the cattle. We're not hijacking anything. We've got the telex to prove it. I don't know. Come on, Captain. There's all kinds of phony telexes floating around right now. Even South Africa's pig both has fallen for one. Look, by the time we find out we've been conned, that cattle's going to be all the way across the border, and you and I are going to have the money. But she's very dangerous. Yeah, well, if you can't stand the heat, stay out of the kitchen. Ett annat problem som filmen har, som inte har någonting med språket att göra, är att den är otroligt spretig. Scener kan sluta utan förvarning. Viss klippning är också väldigt konstig, och i åtminstone ett fall så slutar en scen och samma dialog fortsätter nästa scen som om ingenting har hänt. Vissa rollfigurer hoppar också runt från plats till plats ibland. 200,000 American. For this bunch of cattle. $200,000's too much. 150. The owner wants $200,000. That's the best. That's the best we can do. So you tell the owner he takes 150, or we can call the whole thing off. Detta är dock väldigt typiskt för den här typen av film. Oftast då det är första gången man försöker på att göra riktig film. Detta är nämligen Leon Schusters första riktiga film. Hans tidigare alster har varit sketchfilmer eller dolda kameran liknande scener som klippt ihop till filmer. Det här är hans första försök till en riktig spelfilm. Med handling och där han spelar en annan roll än sig själv. Känslan jag får är att de har skrivit ihop ett antal skämt och scenarion. Och sen försökt bygga en historia omkring det. Det funkar ganska hyfsat ibland. Men ofta blir det spretigt och väldigt ofokuserat. Det känns ibland som att filmen klipper till de övriga karaktärerna för att påminna tittaren om att det ens finns. Excuse me, do you please tell me, what is this? Oh, it's ventilation pipes. There's bomb shelters down there. During wartime, people hide down there. There's still people there that think the war's going on. Shame. Oh no, this is too terrible. Kui, hello, you can come out now. Hello, UNTAG is here, it is peace time. See, United Nations Transitional Assistance Group. The war is over, you can come out now. Som helhet är det en smårolig komedi som inte verkar veta vad den ska fokusera på. Är det Quagga? Är det FN-soldaterna? Är det hans kärleksintresse? Eller är det den ovärderliga diamanten? Tyvärr lyckas inte filmen bolla alla dessa sakerna samtidigt, och det är mest bara stirrigt. Betyget blir en 2.